Varför? Jag är bara det. Gillar du inte det? Har du en pelikan eller vad det är? Ja. Den dog. Nej, jag gillar inte det, men den var bara inte så bra. Den bara dog bara. Ja, det går nog bra. Men vi kan döda den, skära huvudet av den. Men nu lever den! Oj, vad magiskt! Åh, det var bra. Ja.